Då kör vi igång den här. Bestäm jämviktskonstanten. Så vi kör start och omsättning jämvikt. Och jag börjar med att säga att jag antar volymen V, decimeter 3. Så då kör vi. Och så sen så tar vi då, vad är det vi har? Vi har metanol plus propansyra. Som står i jämvikt med metyl. Oj. Propanoat. Plus vatten. Så. Så har vi, tittar vi på start. Och jag har en substansmängd här. Metanol, substansmängden från början där är 2,0 mol. Propansyra 1,0 mol här. Sedan har vi omsättning. Och då är det en substansmängd igen här. Då låter vi den vara. Jag skriver jämvikt här. Substansmängd. Och då vet jag det att det bildades 0,85 mol vatten. Det betyder att det ökar med 0,85 här. Plus, då blir det plus här också. Så blir det minus 0,85 här och minus 0,85 här. Så det bildas 0,85 vid jämvikt där och 1 minus 0,85, det blir 0,15 där. Och där blir det 1,15 mol. Sen har vi jämvikt koncentration. Och då tar jag det här 1,15 genom volymen. 0,15 genom volymen. 0,85 genom volymen. Och 0,85 genom volymen. Och det här är mol per decimeter 3. Sådär. Så. Så det vi ska göra här då sen då, det är att teckna jämviktsvillkoret då. K är lika med. Då är det lite koncentrationer. Koncentrationerna för högersidan. Så det är metylpropanoat. Koncentrationen för vatten. Delat med koncentrationen metanol. Koncentrationen propansyra. Sådär. Och vad blir det här då? Jo, då ska vi teckna det här då. Metylpropanoat ser ut sådär. Vatten ser ut sådär. Så det är samma tal som ska in. Så då kan vi skriva som 0,85 genom volymen i kvadrat. Och här har vi 1,15 genom V gånger 0,15 genom V. Så det här är detsamma som 0,85 i kvadrat delat med volymen i kvadrat. Och här får jag då 1,15 gånger 0,15 genom volymen i kvadrat. Den och den kommer att ta ut varandra. Så kvar här då så får jag följande. Jag får alltså 0,85 i kvadrat. Dividerat med 1,15 gånger 0,15. Och slår jag det där då. Så får jag det här till ungefär två värdesiffror. 4,2. Eftersom jag har lika många mol per kubikdecimeter i täljare och nämnare så blir den här enhetslös. Så svar, jämviktskonstanten är 4,2.